Nu. Jag borde svara. Jag kan inte göra det. Tror jag kan. Ska jag hålla? Hallå? The new elevator is taking form here. And I think this will be another SMW. Det stämmer inte att alla ungdomar är sådär. Här ska vi ta den. Det är möjligt att det är bra. Jag har redan gått fotografiska museet.